ska jag försöka visa. Nu ska jag visa. Min och Ebbas utställning här i Akureyri. Och jag börjar med den här gemensamma väggen. Som är ett samarbete där var och en av oss har gjort sin, i sitt eget material till att börja med. Ebba med broderi och jag med målning. Och sen har vi bytt lapp så att säga. Och den andra har då fortsatt på motivet eller det som är gjort på lappen. I, ja, fortsätter i sitt eget material. Och gör ett svep här och sen har vi monterat dem så att skuggorna kommer fram lite, ska man säga, underifrån om man kan uppfatta det. Så de hänger alltså med en viss distans från väggen. Och vi tycker väl att det blev åtminstone väldigt roligt och